sin stol, väntar på katastrofen. Blasé och fylld av apati. Om man ser sig om i världen, säger lik filosofen, det blir eller som det blir. Om man skriver sina sånger om X, Y och Z, så ändå ingen is förstår. Men det finns någonting jag verkligen vill veta innan jag i graven går. Vem har skurit halsen av min ättegal? Ni skulle se vad vacker hon var. Vem har skurit halsen av min ättegal? Hon var det enda jag ville ha. Jag ställde en fråga, så ge mig ett svar. Vem har skurit halsen av min framtid som är mer än oviss? Men livet går sin gilla gång. Om man lever i en samtid som blir mer och mer trist och saknar poesi och sång. Om man längtar sig tillbaks till barndoms gröna ängar, varje dag var som ett stort eventyr. Men man håller kvar på läget och man räknar sina pengar. Det är ju ändå dom som styr. Tack så mycket!